Låt nummer 11, Swing Song. Swing, det betyder att man ska spela lite så. Så försök ha en liten swingy feeling när du spelar till den. Vi börjar på tonen C. Redan nu så varnar jag för om du har en not på den här. Titta på tredje raden och så en bit in så är det sånt där korstecken på tonen F. Och det är inte F längre, utan just på det stället så blir det tonen Fis. På det stället. Där kommer fisset. Det är enda stället. På alla andra så är det tonen F. Men där är det Fis. Från början då. 1, 2, 3. Kör hårt. Bra jobbat.